Det är snart dags för studenten och jag skulle vilja framföra ett meddelande från oss som inte tar studenten till er som tar studenten. För det är nämligen så, ni kommer hoppa runt och väsnas och vara glada, för ni är så tacksamma över att ni har lyckats bli dagisfröknar eller rörmokar eller vad ni nu har lyckats med. Det fattar vi. Okej, vi fattar inte varför, men vi fattar att ni är det av någon anledning. Vårt meddelande till er är: försök inte övertyga oss om att vara lika glada. För ärligt talat, så jävla rolig är inte själva studenten i sig. Fast jag hade jätteroligt på min student. Det är klart att du hade roligt. Du var ju full i 12 timmar. Det är roligt att vara full i 12 timmar. Det har ingenting med dina 3 år av studier att göra. Så fungerar bara världen. Vill man vara full hela tiden så kan man ju vara det. Det är bara vara det. Det finns de som har byggt hela sina liv kring att de ska vara fulla hela tiden. Kanske för att kompensera för den student de aldrig tog. Jag vet inte. Oavsett, det jag försöker säga är att ni måste ha förståelse för att vi inte på något sätt bryr oss om att ni går runt i fula mössor och illasittande kostymer och klänningar och bara: vi tog studenten! Vi skiter i er! Och nu tänker säkert någon: fast min morsa brydde sig när jag tog studenten. Nej, det gjorde hon inte. Hon stod och tittade på dig när du sjöng. Och hon tänkte: hur fan ska den ungen någonsin kunna skaffa sig ett jävla jobb? Vi tog studenten, för fan vi är bra! Fy fan vad vi är bra! Ni har rätt låga krav på vad bra är. Ni är inte bra. Malala är bra, tjejen som kämpar för att flickor ska kunna gå i skolan i fattiga länder. Hon är bra. Ni är knappt okej. Bra blir ni om ni någonsin lyckas göra någon jävla nytta i den här världen. För det ska ni ha jävligt klart för att det har ni inte gjort än. Studenten, vi tog studenten, fan vi är bra, bra, vi är så jävla bra, fan Macke, bra, high five, så jävla bra, tog studenten, studenten,